Okej, låt oss köra igång igen här efter lunch. Vad vi ska göra nu är att vi ska ta och sådär. Vad vi ska göra nu är att vi ska själva se vad står vi, vad behöver vi göra tillsammans och utbyta lite erfarenheter. Och det gör vi då i de här olika gruppdiskussionerna. Det har ju kommit in flera olika förslag på ämnen att diskutera. Det har varit nog ett dussintal olika ämnen. Och för att få ihop logistiken, vi har 5 lokaler på oss, så tog jag bara och grupperade upp dem under de här olika rubrikerna. Så att vi har IT-arkitekturen som sådan, alltså lite teknisk vinkling över hur vi ska bygga systemen. Hur hanterar köp av digitala läromedel har varit uppe under panelen här tidigare på förmiddagen. Planering för införande av digitala läromedel. Tillit, integritet var också uppe i paneldiskussionerna och sen så tjänstutveckling. Jag tänkte så här, för att ni ska kunna välja vad som passar er så får vardera diskussionsledare nu en minut på sig att förklara varför man ska gå på just den diskussionen. Så vi börjar med första diskussionen om IT-arkitektur. Och det är då Robert som kommer leda den diskussionen. Det här är synpunkter som kommit in från er då, olika diskussionspunkter. Men Robert, varför? Jo, här ska man ju komma för att diskutera precis vad det låter som, IT-arkitekturen. Och det har kommit in några frågor här. De hade vi inte med. Jo, där ja. Diskussion kring plattformar och tjänster. Vi tittar på egentligen dels hårda frågor som man kan koppla direkt till tekniken kanske, men också de mera standardiseringsfrågorna. Har vi standardiserat rätt saker? Finns det mer vi behöver standardisera eller behöver vi förändra någonting av standardiseringen? Så hit tycker jag man ska komma om man är intresserad av just den typen av frågor. Hård IT-arkitektur eller standardiseringen kring IT-arkitekturen. Och man behöver inte låsa sig vid de frågorna som står på PowerPointen här, utan vi kastar upp alla frågor vi kan ha där. Så är man intresserad av IT-arkitekturen och standardiseringen, så kom till diskussionsgrupp 1. Mm. Och den är någonstans, det kommer vi tillbaka till alldeles strax. Punkten nummer 2, eller diskussionspunkt 2, det är Mats Östling. Som till skillnad från Skolfederationen vill vara smal och djup. Men vi får se hur det går med det. Det finns ju en massa frågor som liksom rör sig runt det här som har med den tekniken, med inloggningen och annat sånt. Och några har vi berört. Och sen finns det en sån här fråga som ständigt dyker upp. Som inte riktigt landar, som man heller inte självklart att det är det här forumet som den ska drivas vidare i. Det är frågan, hur går det till? Hur skaffar man sig de digitala resurser som man nu har en enkel inloggning till? Hur ser affärsmodellerna ut möjligen, men framförallt hur går det till? Hur gör ni? För det har ju hänt någonting intressant med när vi har förflyttat oss från böcker till digitala resurser. Helt plötsligt så börjar det bli upphandlingar. Och de av er som påstår att ni upphandlat böcker har inte rätt. Man har upphandlat någon typ av distribution. Här börjar vi upphandla en del resurser, i alla fall i vissa fall. Och fråga, hur går det här till och hur gör man? Alla av de av er som har grunnat över hur man hanterar appar och gråter över hur många så här små skrapkort som ni delar ut i. Alltså det finns ett antal sådana frågor som hänger ihop med frågan om när tillgången blir lättare. Hur gör man? Hur tar man nästa steg? Man kan i alla fall börja en sån diskussion. Detta är tanken med grupp 2. Mm, tackar. Grupp nummer 3. Mick. Du behöver en mick. Ja, jag tänkte ganska strategiskt. Jag sitter mitt i. Ni ser frågorna. Behöver vi en läromedelsstrategi och hur kan man bygga upp en sån? Och då tänkte jag utgå ifrån lärarens perspektiv och kanske elevens perspektiv. Och kanske strategens perspektiv också. Jag hoppas det blir många, för jag vill lyssna på er så jag förstår hur mitt uppdrag kan se ut framöver. Just det, det är inte diskussionsledaren som ska prata utan det är alla andra. Den fjärde diskussionen, den har varit uppe här
under dagen. Det är jag som leder den diskussionen. Och det var lite kring tilliten kring de identiteter vi jobbar med och de attribut vi jobbar med. Kan väl säga så här då, att vi har ju en annan federation som heter Sambi för vård och omsorg. Och där har man valt att, till skillnad från skolfederation, göra två saker samtidigt. Dels få till den här tekniska integrationen som federationen kräver, men dels också ställa krav på medlemmarna att uppfylla ett tillitsramverk. Det nämndes det här med level of assurance och annat. Och det kan man väl då summera på det här sättet, att av de två sakerna, vilket är svårast, att uppfylla tillitsramverket eller den tekniska integrationen, så skulle jag säga att ja, det blir inte lättare av att man gör båda två saker samtidigt. Men de har sett det som en viktig del att höja hela sektorns tillit till de här identiteterna. Så att det finns erfarenheter av de här sakerna. I skolfederation så har vi sagt att det är respektive skolhuvudmans ansvar att hantera identiteter och attribut för sina elever. Men ska det här skala upp, och allra helst i ett längre perspektiv, man kanske ser ett internationellt perspektiv, så måste man ha en uppfattning om hur mycket kan man lita på de här identiteterna. Och som det då nämndes, så har vi då också olika identiteter här. Vi har elevidentiteter för digitala läromedel som kanske då inte behöver vara så fasligt hög tillit till. Men vi har också känslig information som ska hanteras. Och där ska det vara hög tillitlighet. Det händer ju en hel del saker på det här området. Vi har svensk e-legitimation som faktiskt börjar se dagens ljus nu. Och har satt upp ett regelverk som går att kopiera. Man behöver inte köra svensk e-legitimation, men man kan kopiera deras regelverk. En annan sak som vi pratade om på lunchen här, det var då personuppgiftsbeträdesavtalsmallar. Skulle inte det spara tid för oss ifall vi hade gemensamma mallar? Det finns ju bra saker att utgå ifrån, till exempel Kommerskollegiets personuppgiftsbeträdesavtalsmall för kontorstöd för molntjänster. Det är inte det vi håller på med, men tittar man på den mallen ser man att den går att anpassa till det här. Har vi ett sådant gemensamt intresse? Om det finns ett intresse att forma någon arbetsgrupp till det, så kan vi bekosta en jurist som får hålla i pennan och se till att ta fram förslaget. Ja, nästa och sista gruppen, det är då Palle. Ja, det handlar om signeringstjänster. Finns det sådana behov, och vad finns det för möjligheter? Hur gör ni idag? Hur tänker man runt signering? Och då pratar vi alltså kanske till och med att signera betyg digitalt, till exempel. Och en annan fråga som också var intressant att höra, hur ni tycker det. Jag har inte så jättebra idéer på hur man skulle kunna påverka stora leverantörer som Microsoft, Google och Apple att utveckla verktyg som passar oss. Men jag skulle vilja dra det lite längre och säga rent generellt, hur ska man kunna få andra att leverera bra verktyg till oss? Hur kan man ställa bra krav eller försöka tydliggöra behov vad det gäller verktyg för skolor? Ja, det är de fem. Och sen har vi då viss logistik här. Vi har grupprum. Fyra grupprum plus den här salen då. Grupprummen är inte hur stora som helst. Så därför tänkte jag bara höra, av de här förslagen har hört, vilket går ni på första omgången? Det är två omgångar diskussioner. Den första går ju då 45 minuter, och vi räknar med att ni är klara och cirka 14:40. Så kör ni en omgång till, så att ni kan bevaka två frågor. Och om man börjar första omgången, vem är intresserad att gå på IT-arkitektur för skolan? Ja, det är gott deltagande, men det ryms nog fortfarande i en sån här sal. Hantera köpa digitala läromedel. Ja, det är mycket gott där också. Planering av införande av digitala läromedel. Bra fördelning så långt. Tillit och integritet. Ja, vi brukar alltid vara tappet litet gäng. Och så tjänstutveckling till sista. Ja, alltså, ni går den första, eller alltså vi pratar första omgången. Sen så andra omgången. Pucken brukar bli första omgången, men jag tyckte så ganska bra fördelning här, så att det ska nog rymmas. Det finns lite extra stolar att tillgå. Ni har salarna här då, Paris och London vänster ut och Washington, Sydney höger ut. Vi
bryter då efter cirka 45 minuter, så har ni några minuter pusta ut och gå till nästa diskussion. Så att 13.40 klockan nu, 14.40 börjar nästa diskussion, men nu börjar första diskussionen. Så att se ut i rummet och gå dit.